Hej allihopa och välkomna till ännu en fri fredag. Idag är det så att Martin fyller år, så vi har varit och fixat en tårta och är på väg upp till honom. Så att vi drar upp dit nu med en gång, så tar vi med oss paket. Paket. Det han kommer få är lite kläder som har kommit. De här bland annat. Som ni ska få se mer av i framtiden. Men nu åker vi, så ses vi där uppe. Ja. Ja, må du leva, ja, må du leva, ja, må du leva ut i hundrade år. Ja, visst ska du leva, ja, visst ska du leva, ja, visst ska du leva ut i hundrade år. Grattis! Grattis Martin, från dig själv och mig. Jag kan nästan gissa vad det här. Det var jättefint. Oj! Ett batteri. Ja. Att du visste att jag behövde det. Ja. Det var jättefint inslaget. Hör du det, Emily? Jättefint inslaget. Vad är det där? Jajamän! Oj, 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 oj. Nu tycker jag du byter ut kepsen på huvudet. Oj, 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 oj. Amp it. Och sen så sätter du på dig den bara så här. Va? Oj! Nice! Nu fikar vi.